Idag så ska vi prata om processer i Linux och hur man använder systemanrop för att skapa processer där. Och vad är en process då? Ja, det kan man säga att det är ett körande program. Har jag ett program, det kan ju ligga som en fil på sekundärminnet på disken eller SSD:n och gör ingenting. Det är som vilka andra data som helst. Men när operativsystemet startar programmet, ja, då får det minne som det kan använda. Det får kanske ett processnummer så att det är med i tabellen över processer. Och det kommer i alla fall lite då och då att köras på processorn, det här programmet. Med en exekveringstråd som jobbar sig fram i, genom de körbara instruktionerna i programmet. Eller flera trådar om man har ett trådat program. Och innan vi börjar titta på hur Linux gör så ska vi jämföra med Windows. Och jag har ett Windows-exempel här från Microsofts dokumentation om hur man startar en process i Windows. Ni ser här att systemanropet i Windows i Win32-API, ska jag säga, det är ett anrop som heter Create Process. Och man behöver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken parametrar. Man ska tala om till exempel vad det är för program som man ska starta, kommandot som man anger då för att starta programmet. Och det är en massa instruktioner om hur den här processen ska vara konfigurerad, vilken startkatalog eller aktuell katalog man ska jobba med och så vidare. Om vi går tillbaka till vårt skalfönster här i Linux, så ska vi lära oss programmet MAN som står för manual. Om jag skriver kommandot MAN här så frågar den, jaha, vilken manualsida vill du läsa? Så när man gör att man skriver till exempel MAN FORK för att lära sig lite grann om systemanropet FORK. Och jag skriver det, då får man, om man bläddrar igenom här, en väldig massa information. Även om den är ganska kortfattad. Men går jag tillbaka till början på manfork här så ser vi syntaxen för hur man anropar det. Först ska vi ha några include-filer som ska vara med. Och sen är det här deklarationen av fork. Ni ser att den returnerar någonting som heter PIBT. Det är process ID type. Och vi ska inte skicka med några parametrar här. Fork betyder gaffel på engelska. Man kan säga att när en väg delar sig, the road forked, då delade sig vägen. Och det är samma sak som fork, som systemanropet här, gör. Man har en process och så delar sig den processen i två. Två likadana. Den så att säga klonar den existerande processen och så fortsätter de originalprocessen och den nya processen. De är likadana, det är samma programkod de kör. Och void, som sagt, när det står här, det betyder att den tar inga parametrar. Så Unix har gått åt det motsatta hållet. Istället för 10 stycken parametrar som Windows behöver så har man inga parametrar alls. Det är lite tanken här om bakom Unix, att saker ska vara så enkla som möjligt. Och man behöver inte ha några parametrar för att vi vet redan hur processen som kör ser ut. Och så gör vi en precis likadan. Ja, den har ett annat processnummer, men annars är det precis samma, eller inte samma process, men en likadan process. Här tittar vi på programmet Simple Fork Test, som då är en liten enkel test av fork-anropet här. Och vi börjar från början här. Programmet heter Simple Fork Test. Jag använder stdio.h för att, ja, jag har printf och sådana saker. Och sen Uni-standard, Unix-standard. Det är för lite saker som själva forkanropet, getpid och jag tror getpid och getpipi, det hör till där, jag ska inte lova det. Ni ser att jag börjar med att skriva ut, jag är processnummer och min förälder är processnummer. Så har jag två anrop här till getpid som står för getprocessid, man får numret på aktuell process helt enkelt, och getparentprocessid. Get PPID, det är föräldraprocessen. Och sen gör jag anropet till fork och resultatet tillbaka till, från fork lägger jag i child PID
alltså Child Process ID variabeln här. Och sen nästa sak som händer printf efter folk, då gör jag samma sak som utskriften jag hade från början här då. Att jag skriver ut mitt eget processnummer som jag får med getpid och föräldraprocessens getppid. Och det som är intressant nu det är att det här kommer att göras två gånger. För här har ju, i fork så har ju processen delat sig. Så nu har jag två processer som fortsätter att köra i samma program. Processerna är ju identiska, så de har samma körbara kod, samma minnesinnehåll, samma programräknare som pekar på aktuell plats i minnet, samma anropstack. Allting är likadant. Utom just att getpid och getppid kommer att returnera andra värden. Så den ena processen kör vidare och den andra processen kör vidare. Och bägge gör ju den här utskriften. Och sen då, för att veta vilken process som är barnprocessen och vilken process som är föräldraprocessen, så tittar man på childpid. Det var ju returvärdet från fork. Och om childpid är noll, ja då vet jag att jag är barnprocessen. Om fork returnerar noll, då är det jag som är barnet. Den här processen som har fått en nolla tillbaka. Föräldraprocessen däremot får barnets processnummer. Det är därför jag kallar den childpid. Och alltså här så gör jag utskrifter. Barnet skriver ut att det är barnet och föräldern skriver ut att det är föräldern. Då ska vi gå tillbaka till skalfönstret och provköra vårt Simple Fork Test-program. Här har vi det. Och jag gör ls så ser vi att där har jag simpleforktest.se. Så jag tar och kompilerar det. Och så kör vi igång programmet. Och vad får vi för utskrifter? Jo, vi får de här utskrifterna. Först kommer ni ihåg att programmet började med att skriva ut vilken process det är och vilken föräldraprocess den har. Så att min process, eller jag är process 10499 och min förälder är process 4939. Och det här är ju det numret som det här Simple Fork Test-programmet, processen, fick när det startade. Och föräldern, vad är det då? Jo, det är ju själva skalet, cellen som körs som kommandotolk i det här fönstret. Den har nummer, processnummer 4939. Sen körs fork-anropet och då ser ni här att nu finns den här utskriften med efter fork i två upplagor. För att processen har ju delat sig i två, så att det här kommer hända två gånger. Den första skriver ut, jag är process 10499, min förälder är process 4939. Ja, det är ju samma som vi fick alldeles nyss här, före forken. Så det här är föräldraprocessen och mycket riktigt så skriver den ut föräldern, den gamla processen. Barnet däremot säger efter fork, jag är process 10500, min förälder är process 10499 och det här är barnet. Och det är ju inte alldeles orimligt att det nya processnumret blev ett högre än det gamla processnumret, 10500 istället för 10499. Och föräldraprocessen är ju den här 10499 som vi skapade här. Och vi kan köra samma program en gång till. Och nu har det tydligen körts några andra processer i bakgrunden, systemet gör lite grejer och sånt. Nu fick Simple Fork Test-programmet processnummer 10510. Föräldraprocessen är fortfarande 4939, för det är fortfarande samma kommandotolk, samma skal. Och efter fork, ja, det är än en gång föräldraprocessen, samma process 10510, som fortfarande har skalet 4939 som förälder. Och den skriver ut att den är föräldern. Och barnprocessen fick 10511 och så skriver ut att föräldraprocessen var 10510. Så ni ser att om vi går tillbaka till programkoden. Ja, ni ser ju här att forkanropet, precis här så delas, just i forkanropen delas processen, forkanropet delas processen i två. Och det gör att det kommer att finnas två stycken childpid-variabler, en i varje process. Det där var ju bra till en viss del. Vi kan nu skapa nya processer i Linux och i andra Unix-varianter. Men vi kan fortfarande inte starta några nya program. Det enda vi kan göra med forkanropet är att
dela aktuellt program i två, att skapa en identisk, nästan identisk kopia. Ska man starta ett nytt program? Ja, i Windows med Create Process-anropet så var det ju man kunde ange parametrar vilket program man ville starta. I Unix så har man gjort så att man anropar ett systemanrop som heter exec som startar ett nytt program. Och sättet alltså att starta ett nytt program det är att först gör man fork så att man har skapat en ny process och sen i den här nya processen som har skapats så använder man exec för att starta det nya programmet. Så låt oss titta på hur man kan göra det. Här har vi programmet forktest som inte är simpel forktest längre utan nu är det riktiga forktest. Och en del saker är likadana, till exempel den här utskriften av processnummer i början. Men om vi tittar här så ser vi att nu har jag betydligt fler include-filer. Till exempel syswait som har att göra med hur man väntar på andra processer. Och låt oss då titta lite på programkoden här nere. Som sagt, i början skriver den ut samma sak som det andra programmet gjorde. Sen ange ett kommando, för nu är det nämligen så att nu ska vi kunna starta ett program vilket som helst. Och jag skulle kunna ha hårdkodat det här att det är ett visst program som jag alltid startar. Men låt oss göra det lite mer avancerat så att jag kan, när jag kör programmet så kan jag mata in vilket kommando jag ska starta. Och sen använder jag getS för att läsa in en rad och ja, som ni kanske kommer ihåg från C-programmeringen. GetS kollar inte att raden faktiskt får plats i den här 1000 tecken långa variabeln. Så att det här är egentligen inte rätt sätt att göra det på. Man borde använda FGTS och ta bort rasustecknet på slutet. I alla fall, efter att jag har matat in programmet så anropar jag fork. Nu delar jag processen i två. Jag har samma utskrifter som jag hade förut. Jag kollar om fork returnerade noll så att jag är barnet. Eller om jag är förälder. Och om jag är i barnprocessen så först gör jag sleep i en sekund så att den står still i en sekund. Bara för att man ska hinna se lite tydligare vad som händer. Och sen skriver jag ut att nu gör barnet execl. Och så kommer execl-anropet här. Och exec finns i ett antal varianter. Execl och execv. Execl om man ska lista upp alla kommandon här. Eller argument. Själva kommandot och argumentet. Och då är det så här att execl första argumentet i exekl, det är filen som ska startas. Vi ska alltså starta ett program någonstans och det här är då den fil som vi ska starta. Det här är normalt samma sak. Det här är det som när man i argv i programmet skriver ut argumentet så har man ett argument 0 som är själva programnamnet. Och det är det här då. Och det är som sagt inte samma nödvändigtvis som programnamnet, men normalt så är det. Och sen skickar vi med null också bara för att visa att nu är det slut på argumenten. Det är sättet att ange att nu är det slut på argumentlistan här. För exekl är en vararg-funktion. Den kan ta flera olika, den kan ta hur många argument som helst. Och null betyder att nu tar de slut. Och här så har jag en felutskrift, kunde inte starta programmet. Vadå, varför har jag en felutskrift här? Den kommer ju alltid att skrivas ut. Nej, grejen är den att execl ersätter den aktuellt körande processen. I det här fallet så är det barnprocessen. Ersätter den med det här nya programmet som man startar. Så att efter execl, om allt gick bra, då har man ju startat det här andra programmet. Så de här två raderna här med printf och exit kommer aldrig att köras. Om det inte blir fel. Så det är därför det är ett felmeddelande. Så att den här bara lämnar över till det nya programmet kan vi säga. Och bläddrar vi ner lite grann nu så kan vi titta på vad föräldern gör. Alltså originalprocessen. Och den kör inte bara vidare och avslutar. För gjorde den det så skulle ju skalet tycka att nu är programmet klart. Och skriva ut prompten här. Så att, eller prompten den här som visar att nu är det dags att mata in nästa kommando. Utan vi vill att föräldern ska vänta tills barnprocessen har kört klart. Och då har vi
ett anrop som heter wait. Det finns några varianter på wait. Det finns wait som bara väntar. Det finns waitpid som väntar på en viss process med ett visst process-ID. Och det vi gör här är att vi vet ju att vi ska vänta på barnprocessen. Så vi anropar waitpid här. Och då skickar man med numret på den processen som man ska vänta på. Och det var ju childpid här som vi fick från fork. Föräldern vet vad barnet har för nummer. Så då står den och väntar tills den är klar. Så låt oss då provköra detta. Jag skriver make forktest för att kompilera programmet. Och ni ser att, oj vad den varnar här för att jag använder getS. Det är ju det klassiska farliga sätt, saken man inte ska göra i C-program då. För att den är en säkerhetsrisk. Buffer overruns har ni kanske hört talas om, att mata in mer än de här 1000 tecknen som jag hade lämnat plats för i command. Ja, då skriver jag över vad som nu råkar finnas på stacken efter command variabeln. Och gör man så kan man ibland lyckas få programmet att göra annat än man hade tänkt, än det var tänkt att göra. I alla fall, jag har lyckats kompilera den, så vi kan köra forktest. Och ni ser att den skriver ut det där med sitt processnummer och ni känner igen 4939. Det är fortfarande samma kommandocell som vi hade förut. Och så ska jag ange till kommando. Och vad ska jag då för kommando? Jo, låt oss börja med att prova med ls. Som listar filer. Och vadå? Efter fork. Jag är barnprocessen. Och sen får vi det där felmeddelandet. Så execl misslyckades. Jo, det är för att den behöver veta hela filnamnet, vilket ls. Det finns ingen ls i aktuell katalog. Och när man skriver ls i skalet, låt mig prova att göra det så här, ls, då har den, om jag tittar på variabeln path, så har den ett antal kataloger som den letar i efter ls-programmet. Men det är inte något som execl gör automatiskt. Utan om vi ska gå tillbaka och köra forktest och jag faktiskt vill lista filer, då måste jag skriva bin ls. För det är den fullständiga sökvägen till ls-programmet. Och så provar vi det. Nu fick jag ut en massa filer här. Och om vi tittar lite på alla utskrifterna här så. Först föräldraprocessen, eller den programmet när jag startar som blir föräldraprocessen. Fick nummer 10636. Skalet är fortfarande 4939. Jag angav kommandot bin ls. Och sen efter fork. Så samma process kör vidare. Och ställer sig och väntar. Barnprocessen, den nya processen som fick nummer 10637. Den anropar execl. Och som ni ser. Bin ls lista filer-kommandot kördes och listade alla filerna. Och till slut så får vi utskriften föräldern klar. För efter att lista filer-processen kört klart så har föräldern väntat på den. Och så skriver den ut föräldern klar. Vi kan notera att det är lite olika format när jag skrev ls här. Och när jag körde bin ls direkt. Och det är bara för att ls egentligen är ett alias. ls-af. Som jag har gjort själv då i skalet. Så att om jag gör unalias ls och skriver ls. Så att det verkligen bara är ls-kommando som körs. Då ser ni att det är samma utskrifter som jag fick när jag startade programmet ls med execl här. Nu har vi sett några stycken systemanrop här. Vi har sett fork för att dela en process i två och därmed skapa en ny likadan process. Vi har sett exec som finns i ett antal varianter, bland annat execl. För att, kan man säga, ersätta aktuell process med en ny startad process som har samma processnummer. Och, men som bara då är ett nytt program som kör jämfört med tidigare.
Och vi har sett Wait för att också ett par varianter, Wait PID, för att vänta på en annan process. Och vi har sett Exit som vi känner igen sedan tidigare. Den bara avslutar en process, det kan man anropa mitt i. Det vi ska göra i nästa lektion här, det är att titta lite på ett exempel. Hur vi kan göra en lite enkel variant av skalet. För det här skalet, kommandotolken som vi har jobbat med. Om jag går tillbaka till samma här, det jag har skrivit LS och andra kommandon. Det gör nästan samma sak som min forktest gjorde. Den står och väntar på att jag ska skriva in någonting. Och sen gör en fork och exec på det där programmet. Och nu lyckades den ju inte starta den. Men om jag skriver binls så, ja, det där är samma sak som mitt forktestprogram gjorde. Läs in ett kommando, fork, exec, wait. Och vi ska se hur man kan göra ett enkelt sånt program. Men det gör vi en separat lektion av. Hej då! Vi ska börja med att inte prata så mycket om Linux. För nu stänger jag av det här. Det här var helt fel. Vi gör om. Klart. TSI Shell till exempel, som jag inte har installerat på datorn. Det kan vi ta och göra. Och nu ser jag att jag har glömt att byta fönster. Vi gör om alltihopa. Aj, aj, aj.